Hej, jag heter Pernilla och du är hjärtligt välkommen till min kanal Mitt liv i mitt hus. När man flyttar in i ett nytt hus så är det ganska ofta man behöver köpa lite möbler. Det är saker som inte passar, det är saker som saknas. Och min dotter hon behövde ett skrivbord. Så vi åkte till Ikea och tittade runt och hittade till slut ett som skulle passa i storlek. Det blev ett sånt här som heter Fjällbo från Ikea då. När vi sen kom hem och skulle börja bygga ihop det här, så när vi hade börjat bygga ihop själva stommen så sa dottern att det hade ju varit mycket snyggare om skivan hade varit vit. Och glad i hågen så sa jag då att det går att måla skivan vit. Och sen tänkte jag, undrar hur man gör det. Så då gick jag till vår lokala färgaffär och frågade vad jag skulle göra. Och de gav mig då tips om vad jag skulle köpa. Så det första jag gjorde var att ta ett sandpapper och sandpappra hela ytan för att rugga upp den lite för att färgen ska fästa bättre. För om ytan är alldeles för glatt så kan färgen trilla av. Efter det så tog jag målartvätt. Den sprayade man bara på och så torkade jag av den med en mikrofiberduk. Och det är för att den ska ta bort fett och smuts och grejer och sånt så att färgen ska fästa bra. Sen var det dags att börja måla. Och då skulle man måla först ett lager med häftgrund. Och sen skulle man måla 2 lager med den riktiga färgen som heter akryllackfärg. Men jag valde faktiskt att måla 3 lager med den för att jag tänkte att jag vill ha det extra bra. Här ligger skivan. Hittills är den målad 1 gång med grundfärg och 2 gånger med den riktiga färgen på ovansidan. Jag har byggt mig ett litet eget målarbord här som ni ser av 2 stycken flyttkartonger. Och på dem så står det 2 upp- och nervända plastlådor helt enkelt. Och det är ju för att jag vill få upp skivan så att jag kan måla kanterna när de hänger fritt i luften. Här har jag sparat rollen från igår. Då har jag lindat in den i en påse här. Så nu ska jag då linda ut den igen. Så. På det här sättet använder jag sedan rollen i påsen. Det gör att själva tråget kan jag använda flera gånger. Och rollen håller sig blöt och fin här. I färgen som jag använde igår. Kan behöva gucka runt lite här för att det ska röra om sig ordentligt. Och om jag hade inte haft tillräckligt kvar hade jag behövt fylla på. Men jag tror att det här räcker faktiskt. Så jag ska röra lite och sen börja måla. Nu har jag vänt på skivan. För jag ska måla undersidan ett varv till. Och det kan ju tyckas lite onödigt att måla undersidan på en skrivbordsskiva. Men nu är det här till min dotter. Och hon är den som vill ha skivan vit. Och hon sitter också en hel del på golvet. Och kommer ju då se undersidan av skivan. Så jag tänker att jag målar den när jag ändå håller på. Nu när jag har målat klart så ska jag återigen spara den här rollen i påsen så jag kan nyttja den imorgon igen. Så då bäddar jag in den i påsen och snurrar det runt skaftet så att det blir så tätt det kan. Så att den går att spara till imorgon. Det är praktiskt för de här handtagen har ju de här krokarna som sticker ut så här. Och det gör att man kan haka fast påsen i dem. Man behöver inte göra en knut utan det stannar där utan att glida upp. Ja, och så här snyggt blev det när det var klart och stod på plats. Både jag och dottern är nöjda med det här. Och apropå snygga bordsskivor. I förra avsnittet så oljade jag ju in ett bord i köket. Och det blev så bra. Varje gång jag går förbi det nu och tittar så blir jag så glad för att det är en sån otroligt härlig och djup färg på ett helt annat sätt än det var förut. Så att hittills är jag väldigt nöjd med det. Det är allting för idag. Jag hoppas att ni har det bra. Tjingeling!